Det här är vad fuck jag upplever. Ja, det här visar ju på vikten av att faktiskt undersöka vad det är man stoppar i munnen innan man stoppar i munnen. Vi såg det med dadlarna också, där det var fullt med insekter och larver i. Så det här är viktiga grejer. Och den här killen gör ju helt rätt. Han tar isär nuggeten och så märker han att det finns ju inget innehåll i den. Det är bara liksom som ett ytterhölje. Och är det här utstuderat, då är det på gränsen till bedrägeri. Men det är också så att jag tror inte att viktangivelsen på den här påsen stämmer. För att när de har gjort de här och räknat ut att ja, det ska vara kanske 15 nuggets, så blir det 1 kilo. Då är ju de fulla. Skulle de behöva liksom ha 1 kilo nuggets med de här, då behöver de kanske ha 200 nuggets istället. Och det får inte plats i den där påsen. Så att det här är fel på så många sätt. Och dessutom, om det är så att man till exempel ger dem till sitt barn. Och så tror man att ah, de har ätit 4 stycken, nu är de liksom mätta. Det funkar ju inte alls. De får inte alls i sig den näringen som de behöver. Så att jag tror att jag hörde vilket märke det var. Men innan jag hänger ut någon så måste jag dubbelkolla det med den här killen som har gjort den. Och också se om jag kan få hjälp att få lite batchnummer och streckkod och sånt. För att då kan vi ju ta det här, vi kan ta det hela vägen centralt hos företaget och ifrågasätta, är det här med vilje? Har ni gjort så här i fabriken? Vad är det som har hänt? För det här, det är riktigt allvarligt och dåligt.